Det är 2 timmar efter midnatt den 16 juni 1790. Med livgardet i täten landstiger delar av den svenska krigshären vid Kakis kapell i Leningrad, Ryssland. Styrkorna står under Gustav III:s överbefäl. Ryska kanoner slår hårt mot de anfallande svenskarna som i stridens hetta lyckas erövra 2 av kanonerna. De 2 12-pundiga pjäserna finns nu i Sverige och har i många år stoltserat utanför Svea Livgardes olika entréer. I början stod de utanför högvaktsflygen på Stockholms slott som tunga bevis för Livgardets bragd. Kampen om kanonerna har även stått på hemmaplan. Svenska byråkrater har flera gånger försökt roffa åt sig kanonerna till andra platser. Bråket avgjordes där man fann ett gammalt skriftligt beslut från Gustav III som klargjorde att kanonerna var en gåva från kungen till regementet, en belöning för deras tapperhet. Den ena trofékanonen är rysk till ursprunget. Den andra, en trofé som ryssarna sannolikt bärgat från Preussen.